Hej. Hon är tyvärr inte här idag. Okej. Okay. Så vi grannar och vårt kanske med. Okej. För jag ser ju henne precis där hon gick förbi. Ja, men jag tycker hon är inte här. Okej, för hon var där. Jag såg ju henne gå förbi precis. Ja, men jättelastad tyvärr. Okej. Vi kommer inte ihåg. Okej. Men du kan ju hälsa att jag har mejlat henne. Och jag såg henne gå förbi här precis. Ja, jag kan inte säga att jag mejlat henne. Ja, från TV4. Ja, okay.